Hej allihopa, det var Susanne här och det här är en ny vlogg. Jag har inte vloggat på ett tag, på typ 2 veckor tror jag det är. Men ja, av vissa anledningar som jag inte tänker säga nu. Nu är jag på väg till vårdcentralen för att träffa min husläkare. Och sen efter det tänkte jag gå kanske och hoppa lite grann. Gå i affärer i alla fall. Sen kanske kommer en hållbar senare. Jag vill se om jag har en hållbar eller kanske imorgon eller på fredag så kommer jag lägga upp del 4 i min julklapps/julkortsserie. För jag fick en hel del julpost idag med posten. Så håll alltid utkik som sagt efter nya videos. För det kan komma upp en ibland. Om jag exempel har sagt till exempel kanske någon gång att idag kommer jag komma upp 2 videos till exempel. Kanske kommer jag upp en tredje eller en sommar eller kanske jag har sagt någon dag kanske. Bestämda saker att göra då i stort sett varje dag förutom lördagar då jag har fritt att göra vad jag vill i stort sett, och jag utöver de här rutinerna får jag såklart göra vad jag vill då, före eller efter dem, och ibland blir de inställda också ibland av olika orsaker. Så ni vet, men ja, vad ska jag säga, ja, ni tycker säkert det är kul att jag vloggar igen i alla fall, så hoppas att ni tycker om den här vloggen. I så fall tryck tummen upp om ni gillar mina vloggar. Jag vet att de inte är superroliga att titta på kanske, men många av er verkar ju vara ganska positiva. Det är jag väldigt glad för att ni tycker om den då. Även fast jag inte visar jättemycket andra människor som jag känner eller visar några andra platser och sådär. Ja, och så kommentera nedan som vanligt. Och ni som är nya på min kanal, gå gärna med i Susannesgårdfamiljen genom att prenumerera på min kanal om ni inte redan har gjort det. Och tryck på klockansymbolen här nedanför så får ni en notifikation om varje gång jag lägger upp en ny video så på min kanal, så ni inte missar något roligt och intressant. Och glöm inte att sprid kärlek och inte hat. Så syns vi i nästa video. Tack så mycket för att ni tittade. Och ni är så gulliga och underbara. Hejdå!